Toms målarverkstad. Det är en jakt på gång i Billköping. Hej småbilarna! Vet ni varför Matt jagar Tyler? Har Tyler stulit en säck med godis? Titta, han kommer förbi igen! Snyggt gjort småbilarna! Han försöker fly, men Matt har fångat honom. Snyggt jobbat allihopa! Kom igen Tyler! Lämna tillbaka godiset. Ni får det som ett tack, småbilarna. Ni var verkligen modiga nyss. Inte till dig, Tyler. Du har tur att Matt går till Toms målarverkstad. Annars hade du fått följa med till polisstationen. Hej Tom, vad är det som är fel? Är Matt sent i sin förvandling? Det beror på att han fångar en godistjuv. Det är nog han som kommer nu. Bilköpings egna hjälte. Har du en idé till Matts förvandling? Kanonbra idé Tom. Matt skulle bli en fantastisk Robin Hood. Vilken färg ska du använda först? Du har rätt. Den i mitten kommer att bli en bra grundfärg. Ja, Robin Hood har gröna kläder. Det är bäst att du tar den gröna sprayfärgen också. Nu sätter vi igång med förvandlingen. Det där ser jätteskumt ut. Det är som att bara halva du är polisbil, Matt. Vi lägger till lite grönt. Det ser bra ut, Robin Hood. Nu till detaljerna. Japp, det kommer bli lättare att använda en pensel. Du vet verkligen hur man gör, Tom. Är det allt målande du kommer att göra, Tom? Ska du ge Matt en mustasch? Prosit Matt. Och du med Tom. Ska du lägga till lite detaljer nu? Den gröna ser precis ut som något Robin Hood skulle kunna ha på sig. Han kanske ska ha ett skärp också.
Tom har en sak till dig, Matt. Sedan ska du verkligen ut som Robin Hood. Vilket konstigt fodral du har där, Tom. Får vi se vad det är i? Häftigt. En pilbåge med pilar. Du, Matt, innan du kör iväg och visar upp ditt nya utseende, kanske du borde öva med din pilbåge först. Du ska väl inte skjuta på Tom? Du ska öva med godis. Bra skott, Robin Hood. Ännu en fantastisk förvandling. Tack så mycket, Tom. Vi ses nästa gång. Toms målarverkstad. Småbilarna? Var är ni? Jag undrar vad småbilarna är. Där är du, lilla pickel. Du skrämde mig verkligen. Leker du att du är en ninja? Gör du det? Då kan vi ju besöka Toms målarverkstad. Han kan få dig att se ut precis som en ninja. Hörru, vänta på oss. Hej Tom, lilla Pickel har en fråga till dig. Var inte blyg. Lilla Pickel vill bli en ninja-tjej idag. Kan du hjälpa henne? Vad tror du, Tom? Kan du fixa det? Kan du det? Kanon! Vad ska vi göra först, Tom? Måla lilla Pickel svart. Jättebra idé. Ska vi hitta rätt färg? Snyggt jobbat, Tom. Nu kommer vi att kunna se lilla Pickels vackra ögon. Perfekt! Vad är det mer en ninja behöver? Ett pannband. Just det. Har du ett, Tom? Kanon! Har du några andra ninja tillbehör, Tom? En palett. Vad ska du ha den till?
Ska du måla en japansk fisk på lilla Pickles motorhuv? Mm. Wow! Är det allt, Tom? Ninjasvärd! Fantastiskt! Gillar du dem? Kanonbra jobb, Tom! Wow! Precis som en riktig ninja! Hej då, Tom! Vi ses nästa gång! Hej på er! Det där ser ut som en rolig lek! Vad är det som är fel, Katie? Får inte du vara med eftersom du inte har något svärd? Du kanske kan bli förvandlad på Toms målarverkstad istället? Dörren är stängd, men det lyser där inne. Ring på dörrklockan, Katie. Hej killar, vad tittar ni på? Star Wars. Häftigt. Men Katie är här för en förvandling. Kan ni ta en paus från filmen? Tack! Det är en kanonbra idé att förvandla henne till en X-Wing, lille Tom. Först måste vi ta bort några saker. Okej, nu är vi redo att sätta igång. Du har rätt, det är en svår målning. Vi använder vit och grå sprayfärg som grund. Och röd och gul färg till detaljerna. Nu går vi över till detaljerna. Mm.
Ja då, vi kan börja lägga till häftiga tillbehör nu, lille Tom. Här är din pappa med delarna. En R2-D2-enhet och vingar. Hon är inte färdig än, lille Tom. Kan du hämta lite grå färg medan din pappa hämtar cockpiten? Nu målar vi hjulen. Och för att avsluta förvandlingen, en cockpit. Du ser fantastisk ut som en X-Wing från Star Wars, KT. Tack så mycket, killar. Ni har gjort ett kanonbra jobb. Wow, titta på henne. Det verkar som att Katie har fått killarnas uppmärksamhet nu. Tyler, dina fångar rymde medan du tittade på Katie. Snygg X-Wing-förvandling, eller hur? Jag slår vad om att du vill leka med Katie nu, inte sant? Bra. Ha det så roligt allihopa. Vi ses nästa gång. Hej Tyler. Var är du på väg? Till Toms målarverkstad. Ska han ge dig ett nytt utseende? Wow, vad spännande. Vi är framme. Hej Tom, Tyler vill se ut som sin favoritkaraktär under Nalle Puh. Kan du ordna det? Kanon, han kommer bli jättefin. Vad ska vi göra först, Tom? Oh, är det till Tylers kaross? Wow, du ser verkligen annorlunda ut redan, Tyler. Vad ska vi göra härnäst? De där ränderna är häftiga. Vad ska det där vara till, Tom? Åh, jag förstår. Det är en nos. Nu har du fått öron också, Tyler. Vad är det där till, Tom?
Ögonbryn. Vad gulligt. Vad är det där? Aha, det är en svans. Tyler, jag kan knappt tro att det är du. Åh nej, ville du bli Nalle Puh? Men Nasse är väl också ganska häftig, eller hur? Jag är glad att vi gillar ditt nya utseende, även om det inte blev precis vad du trodde att det skulle bli. Hej då Tyler, ha det så kul i ditt nya utseende. Hej Penny! Vad gör du idag? Ska du träffa Tom för en extrem förvandling? Men Penny, det behövs inte. Du är ju redan fantastisk. Vill du bli Supergirl och bli ännu mer fantastisk? Ja, okej då. Då sätter vi igång. Du Tom! Är du redo att förvandla Penny till Supergirl? Du har rätt. Det är inte mycket du behöver göra eftersom Penny redan är en superhjältinna. Nu sätter vi igång. Vad ska vi göra först? Sprayfärg? Okej. Vilka färger behöver vi? Självklart blått. Den här färgen passar verkligen dig, Penny. Vad ska vi göra härnäst, Tom? Röda detaljer. Precis som på Supergirls kläder. Lite färg såklart. Och en mellanstor pensel. Fantastiskt! Åh nej! Penseln har målat utanför linjerna. Det är okej, Tom. Vi målar bara om rodret till blått. Bra! Perfekt! Är det någonting mer? Vad letar du efter, Tom? Självklart! Supergirls märke! Vi sätter fast dem på rodret först. Perfekt! Nu sätter vi de stora på vingarna. Kanon! Du ser fantastisk ut, Penny. Precis som Supergirl. Bra jobbat, Tom. Är det inte något väldigt viktigt som saknas, Tom? Självklart. Supergirl är ju inte Supergirl utan sin cap. Så där ja, Penny. Nu ser du precis ut som Supergirl. Hej då Tom, tack så mycket. Och hej då Penny, eller jag menar, hej då Supergirl. Mm-hmm.